Var bor du, Linus? Ja, då vet jag inte riktigt. Men fast i och för sig. Frågan är om ett Maxi 421, tror jag deras apotek är uppe till de stänger och stänger tidigt. Fokus. Jag vet inte om de har apotek. Nej. Däremot. Jag står här. 22. Ja, just det. Det var inget. Men, nej, jag vet fan inte. Jag är ledsen. Det är viktigt att du köper en tejp. Ja, egentligen funkar det mycket. Eftersom det är så tungt så funkar det mycket som helst. Nu är ju den som du har nu och jag är ingen nytta. Du ser den helt upplöst. Ja, jag ser inte. Nej. Du har svettats bara därför att den är upplöst. Bra, Hans. Lite mer fotarbete, Axel. Hans, upp med fotarbetet. Den har fått dig dit den vill. Rör på det enkelt nu, Hans. Det är bra. Snyggt. Hur gick det med nosen?